färdiga. Där går de. Stenmark går iväg fint. Jag krigar också. Stenmark jagar Gretzky. Gretzky kommer att vinna det här med Stenmark. Det är tvåa. Gretzky, Stenmark, Keegan och Borg får jag ordningen i mål. Stenmark, Keegan och Borg. 7:24 är segertiden på Gretzky. 7:53 på andre man som är Stenmark. Vi ser honom till höger i bild där kämpar mot Gretzky.